greeting by completing missions in expedition mode. You can... Okay, let's get started. For Odin. Mina glamorösa stordåd kommer att etsas in i självaste Valhalls portar. Mina glamorösa stordåd kommer att etsas in i självaste Valhalls portar. Mina glamorösa stordåd kommer att etsas in i självaste Valhalls portar. Mina glamorösa stordåd kommer att etsas in i självaste Valhalls portar. Mina glamorösa stordåd kommer att etsas in i självaste Valhalls portar.